Hej och välkommen till Vadstena Kristna Center där vi är idag. Jag heter Kristoffer Skoglund och jobbar som pastor här i Vadstena i Pingstförsamlingen här. Och idag, vi har pratat lite grann om de senaste gångerna vi har pratat om tabernakelbönen har jag gjort och talar just om bön och så vidare. Men idag har jag tänkt på ett annat ord som Jesus vill att vi ska göra. Och det står ifrån, vi kan hoppa direkt in i det här. Kan vi göra. För att ta verkligen tid på det och tid med det här. Att prata om vad som är viktigt för oss kristna, vad som är viktigt just med bönen och så vidare är otroligt viktigt för oss. Men just också det här överlåtna livet åt Jesus. Att överlämna allt vad vi har och vilka vi är till honom. Och lägga allting, vem du är, på altaret. Att ge honom allt. För det är det som Gud vill ha av oss. Han vill ha allt av oss. Han vill ha hela ditt hjärta. Han älskar dig så otroligt mycket. Och vill verkligen vara nära dig. Och vill verkligen leva tillsammans med dig. Det är det som är så fantastiskt. Att vi kan få leva i en relation tillsammans med den levande Gud. Han som skapat himmel och jord. Han som satte ut varje stjärna för sig själv. Liksom, med sitt eget finger satte upp dem på himlen. Det är ju helt otroligt där. Och det ordet som jag vill prata till Anna med idag. Om lärjungaskap. Om att vara lärjunge till Jesus. Och vad som faktiskt krävs från oss själva som kristna. Så du som sitter och tittar här. Hur du lever ditt liv är mer viktigt ibland än vad vi tror att det är. Ibland tänker vi att ah, men det är inte så kanske viktigt vad jag gör och så vidare. Ah, men jag är ju frälst av nåd och allting. Ja. Det är vi. Vi är frälsta av nåd och vi kan inte förtjäna vår väg in i himlen. Men för att leva för Jesus så har Jesus sagt någonting. Han har sagt så här att om ni inte förnekar er själva och tar upp ert kors varje dag och följer mig. Eller han har sagt till oss att förneka oss själva och varje dag ta korset på sig. Ta sitt kors varje dag och följa honom. Vi kan läsa det i Lukas kapitel 9 och vers 23. Så om du slår upp det i din bibel och följer med det, så Lukas 9 och 23 så ska vi, kan vi börja där och läsa. 9 och 23. Och det hela det här, en del av det kapitlet står som en liten överskrift, där står det att i Jesu efterföljd. Då står det så här, sedan sa han till alla, om någon vill följa mig ska han förneka sig själv och varje dag ta sitt kors. Och följa mig. Till den som vill bevara sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv för min skull, han ska vinna det. Och vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men förlorar sitt liv eller själv går förlorad? Den som skäms för mig och mina ord, honom ska människosonen skämmas för när han kommer i sin och sin faders och heliga änglars härlighet. Och det, allvaret i det här ser man ju när Jesus ber för Petrus själv. När Jesus säger till Petrus att Petrus redan idag i natt innan tuppen har galit 3 gånger ska du, eller 2 gånger så ska du 3 gånger ha förnekat mig. 3 gånger förneka honom redan den här samma dag som han säger, ja men Jesus jag vill ge mitt liv för dig. Jesus säger nej, du kommer att ta en annan väg här. Och du kommer att förneka mig. Och hur Jesus måste återupprätta honom. Och för att Jesus säger, men jag har bett för dig när du har vänt om. När du har omvänt dig, säger Jesus till Petrus. Det betyder ju att han också föll bort från Jesus på det sättet. Att han själv valde att förneka. Precis som vi läser, den som skäms för mig och mina ord, honom ska människosonen skämmas för. Och så vidare. Ibland så tänker vi, nej men det jag gör det är inte så viktigt. Ja, men om jag förnekar Jesus, nej men det är ingenting viktigt. Men du och jag behöver ha ingenting att skämmas för. Vi har allting att vinna. Vi behöver inte vara stolt över det, över oss själva och försöka vara duktiga oss själva. För det handlar inte om det utan det handlar om vad Jesus Kristus har gjort. Och tro på det verket som Jesus har gjort. Att hålla fast vid det verket. Att vara hans lärjunge. Att bli hans efterföljare. Inte bara att leva en kort tid som en troende. Utan att ta sitt kors som vi har här bakom oss i den här bilden här. Att
Du tar det här korset på dig och varje dag följer Jesus. Varje dag lever ditt liv radikalt för Jesus. För du har inte bara kraften i dig själv att göra det. För det har vi inte. För Jesus säger, för utan mig kan ingenting göra. Så inte det här livet kan vi aldrig leva utan honom. Utan vi är helt beroende av Jesus. Vi är helt beroende att kasta oss dagligen på Gud. Att dagligen komma till Gud och säga, jag behöver din hjälp. För jag kan inte det här själv. Och Jesus har aldrig tänkt att du skulle klara av det själv. Det är därför Jesus säger såna här saker. Om man tittar i Johannes evangeliet så står det i Johannes 14, 15, 16. Och genom varenda bibelbok så står det om att underordna dig Gud. Varför? Jo, för att du kan inte det här själv. Du kommer inte besegra det här. De olika sakerna du kommer möta, det kommer du inte kunna ta dig igenom själv. För det har ingenting som du har evigt värde av. Att du försöker göra saker i dig själv, det kommer inte ha ett eget värde, evighetsvärde. Utan det som är det viktiga, det är det vi gör för Jesus. De här andliga sakerna, det handlar inte om att du inte kan åka till affär, du kan tanka din bil. Det är inte de sakerna vi pratar om. Vi kan inte skotta snö nu mitt under den här tiden på året. Utan det handlar om att utan Jesus kan vi inte göra någonting andligt, något andligt arbete, någonting för Guds rike. Det går inte att göra utan Jesus Kristus. Och det är så viktigt för oss att hålla fast vid de tankarna och veta de här sakerna. För om vi inte vet det så kan vi inte förstå det här fullt ut, vad Jesus menar här. Vi tar vårt kors på oss. Vi kan inte göra det oss själva. Utan Jesus har redan gått före. Jesus har redan vunnit den segern. Så du och jag kan vandra i den segern på grund av korset. På grund av kraften i korset. På grund av Jesu blod. Så på grund av vad Jesus har gjort för oss så kan vi överlåta oss till ett fantastiskt liv. Där kraft och styrka och allting finns. Men först och främst måste du och jag mista våra egna liv. Att våra liv betyder inte så mycket för oss själva. Så att det får komma i vägen för det Jesus har tänkt. Och det Jesus vill göra genom våra liv. Och för oss själva personer. Men också för våra familjer. Också för våra barn. Våra nästa generation efter oss. Och efter dem och efter dem och efter dem. Att de kommande generationerna ska vara välsignade. På grund av Jesus Kristus och den här generations välsignelsen. Eftersom Gud tänker i generationer. Han älskar. Liksom han vill att välsignelsen ska drabba 1000 generationer. Vadå efter vem? Efter dig. Efter de här generationerna. Efter dig. De barn som växer upp och kommer utifrån dig. Utifrån dina barn. Dina barnbarn. Dina barnbarnsbarn. Och så vidare. Att de ska få vara välsignade och leva för Jesus. Du och jag behöver sätta en hög standard. Jesus har redan satt en hög standard. Han har redan gjort det här verket. Så det är dags att du och jag som troende kliver in i det verket. Det är dags att vi kliver ut i det liv fullt ut. Och med kraft och styrka går och vandrar och gör det vi faktiskt ska göra för Jesus Kristus här på jorden. Och inte lever för oss själva. Och lever det här ett konstigt kristet spel, ett liv där vi bara går till kyrkan söndag efter söndag och söndag. Vi ser ingen frukt i våra liv. Jesus sa, om någon törstar, i oss är en källa med levande vatten. I dig så finns det en källa med levande vatten. Den är för dig. Men den här källan med levande vattnet, i Johannes 7:37 står det om att Jesus stod och ropade ut att strömmar av levande vatten ska vara vart och som ska strömma och flöda ut ur dig. Ut ur dig och mig. Så strömmar av levande vatten ska flöda ut ifrån oss. Hur då? Jo, genom den heliga ande till människor. Att människor ska få bli mötta av vem Jesus är. Få möta den här kraften, värmen, kärleken. Att människor ska kunna bli satta fria. Vi ska hela de sjuka, resa upp de döda, kasta ut onda andar. Vi ska tala i nya tungor. Vi ska gå framåt och göra nya lärjungar. Det är allting som Gud har tänkt för oss. Men frågan är, gör vi det? Eller gör vi inte det? Lever vi vår egen lilla kraft och förmåga och tror att nej men, jag kan inte göra så mycket och så vidare. Det är en lögn. Det är en ren lögn från fienden. Från Satan själv att du kan ingenting göra. Jesus säger inte att du inte kan göra något andligt arbete utan honom.
Precis, och det är det som vi inte kan göra. Vi kan inte göra någonting utan honom. Men med honom. Och du är med honom. Du är med Jesus Kristus. Jesus säger att om ni är mina får, så hör ni min röst. Ni kan lära känna min röst, säger Jesus. Om ni är mina får, om ni följer mig, så är ni får i min jord. Och i Johannes 10 så talar Jesus om det här. Att vi kan höra Jesu röst. Du och jag kan följa honom dit han vill att du och jag ska gå. Du vet att Jesus gick ingenstans. Han gjorde ingenting som han själv ville. Han gjorde bara det han såg Fadern göra. Och han sa bara det han hörde Fadern säga. Han sa ingenting. Tänk dig, ingenting. Egentligen skulle man suga på en sån karamell lite längre. Så är mer, så här, hur kunde Jesus göra en sån grej? Det kan man faktiskt fråga sig. Hur kan Jesus göra såna här saker? Om vi läser i Johannes kapitel 6. Så sa de, står det om vad Jesus gör för någonting. Ska se om vi kan hitta den här versen bara så här. Jesus säger i vers Johannes 6 och vers, ska se om jag har fel kapitel. Ursäkta. Jesus säger här i vers 35 i kapitel 6 i Johannes evangeliet att jag är livets bröd och den som kommer till mig ska aldrig, han ska aldrig hungra. Den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Vilket starkt ord som Jesus talar om här. Och han säger att vi, ingen som kommer till mig ska någonsin kasta ut. Och ingen kan rycka när min faders hand och så vidare. Och så vidare. Så fantastiska ord som han lyfter upp. Och Jesus säger här, förlåt, kapitel 5 i Johannes evangeliet, vers 30, så står det så här. Jag kan inte, Jesus själv säger det här. Det här, så ibland när vi tror att jag kan göra allting. Nej, det kan du inte göra. Du kan inte göra någonting andligt utan Jesus Kristus. Ingenting. Det finns inget du kan göra. Och Jesus själv till och med förstår det här. I Johannes 5, vers 30, står det så här. Jag kan inte göra något av mig själv. Vilket otroligt. Han statuerar, vilket exempel Jesus statuerar. Jag kan inte göra någonting om mig själv. Efter det jag hör dömer jag. Och min dom är rättvis. För jag söker inte min vilja utan hans vilja som har sänt mig. Det här är, man kan nästan inte ens förstå det här. Jag kan inte göra. Jesus säger lite längre ner så här, det gärningar som Fadern har gett mig att fullborda, just det gärningar jag utför, vittnar om att Fadern har sänt mig. Och det här är ju, vilken otrolig sanning Jesus tar upp här för oss. Det vi ska behöva gå tillbaka som troende, som kristna, som lärjungar, det är att gå tillbaka och titta på vad Jesus sa. Vad Jesus lärde apostlarna, vad han lärde människor runt omkring honom. Han lärde människor att förneka sig själv, ta upp sitt kors varje dag och följa honom. Att följa vem då? Följa Fadern, följa hans röst, följa den helige ande. Och det Jesus är ju den som döper i den helige ande. Jesus är den som frälser. Det är inte du och jag som frälser människor. Det är bara Jesus som kan göra det här verket. Det du och jag kan göra är att vara lärjungar, lyfta upp Guds ord, predika Guds ord frimodigt. Vi kan predika Guds ord om helande och läkedom. Och på grund av det ordet så bekräftar Gud ordet genom den predik som du nyss har haft genom tecken och under, för att han vill hela människor, han älskar människor, han vill röra vid människor, han kan förvandla deras liv och så vidare. Det har du nyss predikat om och så vidare, och så går du ut och så ber du för människor så Jesus kan bekräfta ordet, stadfästa ordet med tecken och under, det som du nyss har predikat, det som du nyss har vittnat om. Att du, när du predikar om frälsningen, så kan du också vittna för människor om frälsningen, och när du gör det, ber för människor, så kan de ta emot Jesus och bli frälsta och bli förvandlade på grund av det ordet du har talat som var lett av Gud in i den situationen direkt. Det är det här som att lägga ner sig själv. Att lägga ner sig själv och verkligen lyssna in. När jag är på affären. När jag går på stan. Att jag har ett öppet
öppet öra för vad den helige ande vill göra i människors liv som är runt om mig varje dag. Att du och jag får vandra i profetians gåva. Att du och jag får använda de gåvor som den helige ande vill använda genom oss. Och han kan bara göra det när du har överlåtit dig till honom. Och det handlar om ett helt liv. Det är inte bara att jag överlåter mig idag och sen imorgon så är allting ordnat för nästa dag och nästa dag och nästa dag. Nej, så funkar det inte. Utan Jesus säger till oss att varje dag ta vårt kors på sig. Att dö bort ifrån oss själva, från den kötslighet, från den världslighet. För att dö bort från olika kötsliga gärningar. Och dö bort från synd. Men också dö bort ifrån dåliga attityder. Dö bort ifrån från att skämta om dåliga saker. För utan helgelse kommer ingen se Herren. Så om vi håller på och skämtar, tittar på filmer som är skräp. Fylla oss med ondska, fylla oss med mörker. Sen tror vi att vi ska vandra i anden och leva ett heligt och rent liv som Jesus kan använda. Så funkar det inte. Det fungerar inte på det sättet, utan du och jag har faktiskt ett liv att leva, ett val att leva för Jesus varje dag. Ett val som du kan ta och välja varje dag. Jesus säger det till sina lärjungar här i Lukas. Det här står om att förneka sig själv, står i Lukas 9:23. Det står i Matteus 16:24. Det står i Markus 8:34. Och Jesus verkligen poängterar det. Den här, alltså att det verkligen är spiken i kistan där, att du behöver förneka dig själv. Och det är inte bara en gång, utan det är att vi dagligen kommer till honom. Och dagligen får dö bort ifrån saker som Catherine Kuhlman sa, tusen dödar har dött. Paulus säger, jag dör varje dag. Liksom att vi förstår att vi behöver underordna oss Kristus. Där Jesus säger så här, eller där Paulus skriver och Petrus brevet står om att om du ödmjukar dig under Guds mäktiga hand. Att vi ödmjukar oss under Guds mäktiga hand. Och att de ödmjuka ger Gud nåd. Och när tiden är inne så kommer han upphöja dig. De här orden är väldigt viktiga. Att vi ödmjukar oss. Att vi underordnar oss. Vi står emot djävulen. Men först stod det underordna Gud. Stå emot djävulen och han ska fly bort ifrån dig. Vem underordnar vi oss först? Jo, vi underordnar oss Kristus. Vi underordnar oss för hans ord, vad Kristi ord säger. Vi underordnar oss frälsningen. Vi underordnar oss en, vadå? Jesus är inte bara vår frälsare. Han är vår herre. Han är vår kung. Det är han som är ledare i vår armé. Det är han som talar om vart vi ska gå. Det är han som säger till oss, det här ska vi göra. Det här ska du göra. Och han befaller oss, och när han befaller oss att göra något så har vi ett mandat att gå. Du har ingenting att ett mandat att gå på om han inte har sagt någonting. Petrus sa till Jesus, om det är du Jesus så säg till mig och komma till dig på vattnet. Och Jesus säger ett ord och det förvandlar hela situationen. Han säger kom. Det är ett rema, som är ett ord som är uttalat till Petrus där och då, som bygger en bro från båten till Jesus, där Petrus tryggt kan gå på vattnet fram till Jesus. På grund av Jesu ord, att Jesus kallar honom dit. Jesus talar och han kan gå. När Jesus talar till dig, då kan du gå med en frimodighet. Men du kanske har svårt att höra. Du kanske har svårt att se vad Gud säger. Det kan vara så att du har synd i ditt liv som du behöver ta itu med. Det kan vara saker som ligger i ditt inre, som där du är smutsig, där du har levt ett kötsligt kristet liv, och där du behöver vända om och vända tillbaka till Kristus. Vända tillbaka där Jesus inte är din frälsare och som bara tar hand om och sopar alla dina problem under mattan och så vidare. Utan där du, Jesus får ta dina problem och ta dem på sig på korset och visa dig. Jag har tagit din synd på korset. Jag har brutit syndens makt över ditt liv. Och det behöver inte ha makt över dig längre. Utan nu kan du leva i mig och leva i min kraft, i min uppståndelse. Och du kan leva ett annat, ett nytt liv. Där du är en ny skapelse i Kristus Jesus. Där det gamla är förgånget, det nya har kommit. Där du kan få leva ut det du ska leva ut. Det liv du ska leva. Det liv du var kallad
kallad till att leva ett heligt och rent liv för Jesus Kristus, där du kan bli använd för hans rike, där Jesus kan få röra vid människors liv genom dig, där du kan få vara en tjänare i Guds rike som har en karaktär där som matchar den kallelse och den smörjelse du har på ditt liv. Men den karaktären behöver du träna. Du behöver vara under din pastor i din lokala församling. Du behöver gå in i ett arbete och vara på den platsen. Där någon får tala in i ditt liv. Någon får träna dig. Du får börja städa i kyrkan. Du kanske förut hatar att städa. Gå in i din församling. Börja städa. Börja servera kaffe. Be om att få hjälpa till i församlingen och börja bli tränad i det verk som Gud vill att du ska göra. Och vandra i det fullt ut med kraft och styrka. Inte lev ditt liv, ja, men jag tycker det är så tråkigt att gå till kyrka. Ja, det är för att vi inte gör någonting. Vi har så mycket potential som ligger där inne. Vi har en kallelse, vi kanske älskar människor. Du kanske älskar mission. Du kanske älskar liksom att bygga kontakter med människor. Du kanske älskar att be för sjuka. Men det händer inte i ditt liv. Varför? För att du tar inte det här sista steget. Att dö från dig själv. Att dö bort ifrån det du själv vill. Ja, men jag vill be för sjuka. Jag vill ha det här. Jag vill ha det i Guds rike. Men vägen dit är träning. Precis som en soldat inte kan bara gå ut i armén, ta ett vapen, gå ut på stridsfältet och börja kriga hur som helst. För du har ingen kunskap om vad du ska göra. Du behöver vara i träningsläger, lära dig att följa order. Du behöver lära dig att gå den vägen som soldaterna ska gå. Vilka order har vi? Vad ska vi göra? Vi ska gå till det här och det här stället. För på ett annat plats dit går den plutonen. Och den plutonen går dit. Och men vi ska gå hit och vi ska göra det här. Och så vidare. Du kan inte bara hitta på egna saker. Och bara tro att nej, men jag ska göra vad jag vill. Nej. Du behöver höra. Ha ett känsligt öra för vad Jesus säger. Göra vad han säger. Och det första Jesus säger till dig är att förneka dig själv. Och ta ditt kors. Och följ, kom sen och följ mig. Precis som man säger till den mannen som kommer, rike man i Markus 10. Där säger, oh, Jesus, jag vill följa dig. Jesus säger, bra. Lämna allt, sälj allt du äger och har. Och ge de pengarna till de fattiga. Och så står att mannen var mycket bedrövad. Och gick därifrån. Han gick ledsen därifrån. Varför? För Jesus hade gett honom ett ultimatum. Att varför, hur han skulle kunna följa Jesus. Det var att lämna det som mest av allt. Som betyder mer än allting. Behövde han lämna. Vad är det du behöver lämna idag? Vad är det du behöver lägga ner idag? För att. Men du kanske har en kallelse på ditt liv. Men den har legat vilande. I många år. Du kanske hör det för första gången. Jag vet inte. Men. Det här förhållandet du och jag har till våran fader i himlen. Det förhållandet Jesus hade till sin fader i himlen. Det var att höra vad Gud sa. Och göra vad Gud sa. Inte höra vad jag själv vill och tänka ut egna planer och mina egna åsikter. Ja, men pastorn han har inte koll på. Som det är mycket kan vara i församlingen. Att pastorn kanske inte har koll på de här sakerna. Så jag går och gör lite vad jag vill. Nej, du behöver gå in i församlingen och säga. Var kan jag vara med och hjälpa till och tjäna? Och du kommer få se hur Gud kan använda dig. På grund av att de ödmjuka. De som ödmjukas under Guds mäktiga hand. När tiden är inne så kommer Gud att lyfta upp dig. Kastar alla dina bekymmer på Herren. Det är höjden av ödmjukhet. Det är att vi slutar oroa oss över våra egna bekymmer. Våra egna tankar, åsikter, vägar, vision. Allt som vi har. Vi får lägga det på altaret. Vi får lägga det inför Gud och säga. Jag ödmjukar mig inför dig. Jag kastar det här på dig. Och jag ber och söker din vilja för mitt liv. Och då kanske Jesus säger till dig. Tjäna i församling. Lyssna på vad din pastor säger. Lyssna på vad din hemgruppsledare säger. Du följer ut inte lytt vad de har sagt. Men gå ut och gör det som de säger. Börja tjäna i Guds rike. Börja enkelt. Du kanske har varit olydig när Guds ande har sagt till dig när du har varit på affären. Han har sagt, tala med den här personen. Bara berätta för den personen att jag älskar dem. Och jag söker deras hjärta. Och jag vill ha en relation med dem. Det kan vara så enkelt kan det vara. Ibland så sätter vi käppar i hjulet för oss själva på grund av att vi ser att
men jag kan inte och jag är värdelös. Det är du inte. Du är underbart skapat i Guds avbild. Han har ett liv som är kraftfullt och starkt för dig. Han älskar dig och vill det bästa för ditt liv. Så att ta upp sitt kors och förneka sig själv och mista sitt liv för Jesus, det är ingenting som är hemskt. Det kan vara något som är jobbigt att göra. Men det är viktigt att ha allt att göra för vad Jesus själv gjorde. Han gav sitt eget liv. Han förnekade sig själv. Han var inte här för att göra sin vilja. Han var här och göra faderns vilja. Han som har sänt mig, hans vilja gör jag. Så gå ut och gör Guds vilja. Lyssna in Guds röst. Hör vad Gud säger. Och gör vad Gud säger. Amen. Så kan vi övervinna fienden. Det är så viktigt. Så var nära fadern. Lyssna på fadern. Ta emot förlåtelse för synd och så vidare. Det är Jesus som ger dig evigt liv. Det är Jesus som smörjer dig. Det är Jesus som frälser dig. Det är han som förvandlar dig. Det är han som förvandlar situationen. Vi behöver höra vad han säger och göra vad han säger. Vi behöver inte ta hand om utgången på vad han säger. Utan vi sår och vattnar och Gud ger frukten. Amen. Amen. Så låt oss gå ut och ge för att göra det vi ska göra. Var nära fadern. Det är genom honom vi får friden med Gud. Amen. Så du är frälst genom blodet. Och låt oss bara be för den här stunden och tacka Gud för att han ska förvandla våra liv. Fader, bara tacka dig för att du förvandlar våra liv, Herre. Vi tackar dig Gud, Fader, för vad du vill göra genom oss, Herre. Att vi får vara kärl till hedersamt bruk. Kärl som går framåt. Kärl som hör vad du säger. Och är behållare av din härlighet. Inte bara en behållare, utan vi har ett utflöde. Gud, Fader, där vi får vandra i de gåvor som du har för oss, Herre. Och vi får underordna oss dig. Lyssna till din röst och följa din röst. I Jesu namn. Och jag ber för de som hör och lyssnar just nu. Att ha ett öppet öra. Att ha öppnade andliga ögon. I Jesu namn. Vi ber. Vi tackar dig, Gud, Fader, för att du har smort oss att predika glädjens budskap för de fattiga. Ge dem betryckta och frihet. Och predika ett nådens år från Herren. I Jesu mäktiga namn. Amen och amen. Var välsignade.